Ja, vi kommer från Kilafors skola och ska prata lite om film. Vi kommer att visa några 4 stycken filmsnuttar ifrån förra årets produktion som är gjorda på det som var elevens val då. Precis som Lotta och Veronica sa så har vi ju numera profiler där filmskapande är en del i den estetiska profilen. Det här kanske filmskapande med betoning på just filmskapande. Vi har använt både padda och vanlig filmkamera och redigerat och stillbilder. Och de 4 filmerna vi kommer att få se, det är en reklamfilm eller dokumentär om Kilafors. Och sen när Konsum i Kilafors blir rånat. En antibullyingfilm och en reklamfilm för en produkt. Det är ju så det kanske hörs ändå. I bildämnet då, jag är bildlärare på Kilafors skola. Och där ingår det att göra film, rörlig bild. Så att vi jobbar ganska mycket med det. Men film tar ju tid. Det är ju nackdelen där. Och de här filmerna som vi har sett nu, då, det tog faktiskt en hel termin att göra dem. Och jag tänkte det du visade där med stop motion på fritids, det var ju härligt då. Men vi har ju inte någon padda riktigt än, utan vi har kört stillbildskamera då. Och det är ju otroligt mycket många bilder man behöver. Så att, men, ja. Vad ska vi börja med någonting? En blogg på Mobis som Niklas har tipsat om. Den använder jag i bildämnet för att lägga ut bilduppgifter på. Hörs det? Så att eleverna och lite elevarbeten. Vad svårt det är att använda en hand. Ja, ska se här nu. Här har vi, det var så här, vi börjar med en dokumentärfilm som de skulle göra om Kilafors då. Vi hade lite givna regler. De skulle göra en intervju, de skulle kolla vad som finns på orten och sen fick de fria händer i stort sett. Det tog en termin. Ni ska få se en snabbt. Gör ni någon aktivitet här i Kilafors? Jag spelar badminton och spelar fotboll. Och du? Spelar handboll och spela. Vet ni någon känd i Kilafors? Nej. Vad är det finns en brandstation där? Ja, varför är det bra med brandstation då? För att om det börjar brinna så... Jag har bott i Kilafors hela mitt liv. Jag har jobbat på Kilafors herrgård. Jag har jobbat på barntjänst och på hela gården. Vad är skillnaden till Kilafors nu och då? Den här filmen är alltså cirka 6 minuter. Det här med att göra film har vi väl också jobbat ganska mycket i Kilafors. Dels därför att det är lite grann av Hälsinglands Hollywood. Mycket filmskapande som pågår där. Och det tänker vi ska avspegla sig i den yngre generationen. Precis, vi får ju låna Kilaforsbiografen när vi
förlust. Och det är ju en otrolig fördel att ha en bio att gå till. Ni ska få se en snutt på våran rånfilm också. Det här var ju lite kul. Alltså, de här killarna som gjorde den här filmen, de behövde lite rekvisita, trehjuling och lite mobbeljud och lite annat. Som de fixade hur bra som helst. Det enda de inte fixade, det var på en nylonstrumpbyxor. Det vägrar de att gå till affären och köpa. Alltså det här, de här killarna går 8-9. Mm. Strumpan kommer ju snart att vara provare. Ja. Men vad va, han kastar djuren fort. Ja, jo, den här ljudeffekten medan Lisa letar. Vi har inte tid att gå ut på nätet och leta. Vem behöver nätet? De stod helt enkelt med moppen bredvid kameran. Och kasa som bara den. Vi har två jättekorta kvar. Här har vi den här som istället om vi hade haft... Thank you.
kul att jobba med film. Nu kommer det fler djur snart. Ja, nu får vi applådera ner.